Rögle Malmö som efter förlängningsstraffar vinner Malmö 4-3. Låt matchen börja. Matchen blev ungefär som vi hade väntat. En härlig inramning, fullsatt som det brukar vara. Det tror jag det var också. Två lag som var taggade. Derby, hett derby. Hetaste Sverige, vill jag säga. Kommer ut en bra första period med högt tempo och mycket fysiskt spel. Och ingen tjafs och ingen gnäll, utan var riktigt roligt. Två lag som ville. Men det hela blir tyvärr. Uppmärksamheten blir på lite andra saker och det är det mål som blir bortdömt när alla ser att det är mål. Och förklaringarna i pausen sen, det kommer fyra olika förklaringar. Medan alla säger att det är mål. En förklaring var att den tog i stolpen och ut. En förklaring var att den tog, eller att tiden var ute. Och en förklaring var att Ekenberg säger att Rögle har inga kameror ovanför så man kan inte se, det är omöjligt att se. Och en förklaring var att Rögle säger själva att de har kameror. Så det förstör ju det hela festen, tycker jag. Det är en jävla katastrof för det. Det är ett stort jävla fiasko att det blir så här. Och det, jag vet inte hur de tittar där uppe i domarbåset de sitter i som har video och alla vinklar och allting. Men så här får det ju inte ske. När vi spelar och går upp i SHL och det är två topplag som möts, de två formstarkaste lagen som möts, så ska det bli så här. Och det tycker jag är jävligt pinsamt. Sen tycker jag att tredje perioden, att när vi får ledningen ändå, så trycker ju Rögle upp jävligt hårt och sätter upp backarna högt upp i ryggen på våra forwards. Och vi får mycket stor press över oss, men jag tycker vi täcker mycket skott. Vi vill offra oss för att vinna full tid. Men där Rögle är riktigt bra där och vi får inte riktigt någon längre anfall hos dem och kan avlasta oss själva. Sen så kommer en utvisning där de får ta ut målvakten 6-4. Strandberg åker ut, klockrent tripping. Det var det att bytarna innan så har de klockrent trippat våra backar två gånger när vi är på väg upp med pucken. Det har han släppt och så tar han den. Och det är tre solklara utvisningar. Men han tar den som vi gör. Och det är också helt jävla ynkligt att de sätter in Vinge som haft problem med täta jämna matcher tidigare. Att han ska få ta en sån här match där han fan inte klarar av att hålla en nivå som ska vara upp till SHL. Så gör ju naturligtvis Rögle starkt där och trycker på som fan och får övertaget 6-4 och sen tar ut målvakten igen och så trycker in 3-3 där. Men sen hade de ju ett jätteläge i sadden där också, tyckte vi hade två halvchanser, men de kom ju, fick ett friläge där som Gunnarsson gör en otroligt bra räddning, akrobatisk räddning på. Sen vinner vi straffarna då, så det var inte mer än rättvist så sätt, men fortfarande så är det här jävla fiaskot som avspeglar sig, som man mest tänker på nu. Inte inramningen man kom hit och var riktigt häftigt här innan, utan det som sitter fast på näthinnan, det här jävla fiaskot. Mikael Gott. Jag håller med Mats. Matchen börjar i ett rasande tempo. Däremot tycker jag vi ser lite, ja, både vissa i Malmö och vissa i vårt lag ser lite hålla hårt i klubban och vara lite ängsliga, som gör att kanske inte spelet blir på den nivån i alla fall vi ville. Men det var en jäkla fart och rolig match på så sätt. Malmö får ledningen och sen lyckas vi kvittera i slutet på första, som var viktigt, för vi vet att Malmö är duktiga när de har fått ledningen, som de sen visar i andra perioden. Jag tycker vi har ganska mycket puck, känns det som, och för spelet, men Malmö gör 2-1 och då eventuellt 3-1 i slutet, och i tredje perioden tycker jag Malmö gör det jäkligt bra. Vi försöker, men de täcker mycket skott, håller oss på utsidan ända fram till slutminuterna egentligen, där vi visar jäkligt bra karaktär och kommer tillbaks. Och sen i förlängningen, som Mats säger, det kan gå åt bägge hållen. Vi har ett bra läge med Mattsson, de har något läge. Straffläggningen är ju tre fantastiskt bra straffar som inte det blir mål på, måste jag säga. Så det var... Jag tycker vi har en ganska bra match. Samtidigt tycker jag vi förtjänar på ett sätt mer poäng än en, men samtidigt så är vi nöjda med tanke på hur det ser ut att ta en poäng, såklart. Frågor? Micke, vad säger du om nivån på det här med
måldomarna. Ni var med om samma sak den 18 november i Oskarshamn och nu händer det igen, men nu är det till er fördel. Ja, nu har inte jag kollat extra på det sen, men min uppfattning var att den gick in när jag ser det live, så att säga. Ja, det är jävligt surt rent ut sagt när man gör mål och inte får dem. Om det nu var mål. Om det var mål när vi var Oskarshamn, det är ju... Ja. Det, jag förstår att man blir rätt frustrerad. Hur gick ni vidare då efter det, Oskarshamn? Jag kommer knappt ihåg, men vi kom väl tillbaks igen och gjorde mål där. Ja, vi gjorde ju lite senare. Du menar efter matchen, gick ni vidare med någon form av protest eller liknande? Ja, det skötte masken i så fall. Vi försökte sudda bort det, men vi var ju rejält upprörda efter den matchen. Mats, hur kommer ni gå vidare med det här på något sätt? Jag tror inte det hjälper. Jag tror de skyddar sig själv där uppe, de här domarna och måldomar och allt möjligt där. Så jag tror inte det hjälper om vi går vidare eller inte. Men någonstans måste de ju höja kvaliteten på saker och ting. För det hände ju i AIK för några år sedan också, som är solklart. Så det får ju inte hända, så är det ju bara. Nu har det hänt 3 gånger här och det är för viktiga poäng att spela. Hur tycker du det påverkar matchen? Ja, det är klart det är frustration, och sen när man får olika besked här av funktionärer och olika domar, chefer och allt möjligt där. Men sen är det ju ändå så att vi måste släppa det, så när det är så måste vi släppa det för sista perioden. Tar ni inte er samman på ett väldigt bra sätt från den situationen, ni går upp i 3-1 och sen så tappar ni slutet, men ni vinner ändå efter straffar. Det är bra moral i laget i alla fall. Ja, absolut. Vi går upp till 3-1, så vi har ju fortfarande egna händer där. Sen så får ju de blir inbjudna, tycker jag, av domaren där. När de tar Strandberg och missar exakt 2 likadant tidigare. Och sen har han tagit bort ett mål för oss. Och det är frustration över det, men samtidigt så gör vi allt för att vinna ordinarie tid. Vi täcker otroligt mycket skott och försöker hålla dem utanför. Men jag tycker ändå att Rögle gör det jävligt bra och visar bra moral. Och vill verkligen också. Så det kan pända in i sista sekund. Fler frågor? Tackar vi.